2, 1, start. 6 till vänster 2. Till höger 4 över krön, IP 3. 50. Krön 40 och höger 3 plus öppnar förbi vägskäl och nyper något. 40. Bro i vänster 3 minus halv lång. 120. Och sen höger 2 plus trångt över lite krön 80. Vänster 4, 120. Och vänster 6, över krön. Till krön förbi hus, 120. Vänster 4, över krön, halvlång, nyper 3 plus. Förbi vägskäl, halvlång, 30. Och kort höger 4 plus. Kom igen bara. Kort höger 4 plus. Till vänster 5, 60 och sen höger 3 plus. Höger 3 plus här. Till vänster 5 minus, över krön, öppnar halvlång och nyper 4 minus. Till höger 5 minus, nyper 2 minus, över liten krön. Nyper 2 minus, sten in där. Till öppen vänster 1, över krön. Till höger 5 minus, nyper 4 plus. 30. Vänster 6 över krön, i höger 5, 100. Höger 5 över krön, sten in där. 80 och sen vänster 3 minus, över krön. Håll in. 40 och höger 4 minus. 80. Höger 6. 50. Och höger 4 minus. Över krön, sten ytter. Till vänster 3 plus. Till höger 5 minus. Över krön 30. Vänster 4 plus. Till höger 5 minus. 50. Öppen vänster 1. Här. 30. Höger 3 minus. 100. Vänster 5 minus, nyper något. Till höger 3. Till krön 150. Vänster 4 minus 100. Och vänster 4 plus halv lång förbi vägskäl. Nyper något med sten ytter 80. Vänster 4 minus. Till höger 5 minus. 120. 4. Höger 5, 80 förbi vägskäl och sen höger 4 minus. Sten in där över krön. Till vänster 6 över krön. 100. Vänster 4 minus. Till höger 3 plus. Nyper minus. Sten in där över krön. 80 och vänster 2 plus. Persson. Krön. Vänster 2 plus. Till höger 2 plus och vänster 2 minus till höger 5 minus. Lång nyper något över krön 40. Kort vänster 4 plus omgående höger 5 minus över krön. Trångt 80 i krön. Höger 2. Sten in är smalt. Till vänster 2. 50. Höger 5 minus 30. Och sen vänster 3 plus smalt. Till höger 4 minus. Sten inner. 60. Vänster 5 minus. Öppnar över krön. Förbi vägskäl 60. Höger 4 minus. Till vänster 3 plus. Sten inner. Höger 4 plus. Sten inner till upp. Sen öppen vänster 1. Till höger 5. Nyper öppen 1 över krön. Till vänster 3 minus. Krön ner till höger 5 minus 80. Vänster 3 plus. Sten ytter. Till höger 5 minus. Nyper något över krön. Till vänster 1 i vägskäl. Till vänster 1 i vägskäl. Till höger 5. Nyper minus. Till höger 2 minus. Till sen vänster 2 minus. 100. Och kort vänster 6. Till höger 2 plus. Till vänster 4 plus, öppnar och nyper, upp 40, vänster 5 över krön till krönhorn, tvärhorn höger här, pass på den, tvärhorn höger.
till vänster 3 plus över krön 250. Höger 4 minus. Över krön så nipper 3 plus 40. Vänster 5 över sprätt 30, kort vänster 6 och kort höger 5, 30 och höger 4 till vänster 4 minus, öppnar och nyper i vägskäl 40, vänster 5 minus, 30 och höger 3 plus sten inner till vänster 2, öppnar över krön 40, vänster 4 plus till höger 5 minus, öppnar havlång och nyper 3 plus till vänster 3 plus 30, vänster 4 plus till höger 5 minus, sten inner till vänster 6 för till vägskäl 60, vänster 5 minus 60, höger 5 minus till håll vänster över krön 50, vänster 2 minus över krön håll in till höger 2 öppnar och nyper 100, vänster 5 minus nyper något över krön mål 40 och höger 4